Tjena och välkommen till ny video på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att ni bara låter vara för vi. Sitter här vid första dagen. Tittar ut. Blåser inte mycket ute ändå. Men det är skönt faktiskt. Jag hoppas att ni mår bra förresten också. Idag skulle vi tänka testa en sån här godis. Ja, inte vad det är för godis. Men ja, jag får säga. Lukta. Den luktar lite lakrits tycker jag. Den tror du är lite apelsin typ. Vi testar. Banan. Ja. Funkar. Betygssättning till femman. Ja. Kan få en 4 av 5 då tycker jag. 4 av 5 gjorde så. Jag hoppas att ni gillar min video. Glöm att likea, kommentera, prenumerera och subscribe på kanalen. Så hörs vi i nästa video. Hej då.